blir det inte. Nej, det blir... Jag tar om från början av 3 verser. Gör det. Det blir en fel nu. Nu hoppa in på fjärde stället. Jag blir så nervös. Hoppa in på fjärde versen istället. Om man börjar tänka på hur man spelar så här så blir man, då glömmer man hur man spelar. Men det är för att du har stor publik nu, vet du. Ja, det är det. Det är många som lyssnar. Men jag är glad att ni gör det. Jag litar mera på fåglar. Jag litar också på berg. Jag litar alltid på floden. Och jag tror på blommornas färg. Ibland så tror jag på människorna. Ibland så tror jag på dig. Och plötsligt är det hänt. Jag blir inkonsekvent och litar aldrig på mig. Du ska vara tvivlare. För du ser vad du ser. Och du vet vad du vill. Ja, det är underbart. Det är Björn af Selius som har gjort den låten. Jag trodde det var du, ja. Nej, den här låten har jag gjort. Nej, jag ska inte spela min låt. Nej, det gör du rätt i. Jag ska röka. Har du gjort den själv?